Det är nästa oväntade problemet med våra DuraTool multimetrar som ni fick i era lådor var att för en student så har en av de här uttagen lossnat från kretskortet. Och då kan vi också se hur de är uppbyggda. Så när ni har era probkablar här, på insidan multimetern sitter en sån hylsa. Och den ska gå runt den här och ge oss en elektrisk kontakt från pinnen här i mitten till det där. Men som sagt, den här har alltså lossnat från själva kretskortet som vi betecknade gröna här med. Och det är på grund av att den aldrig var ordentligt fastlödd. Så den här hylsan skulle ha suttit här och sen varit fastlödd. Och då försöker jag fixa det nu genom att löda det på nytt. Här har vi en lödkolv och här har vi lite här har vi lödtenn också. Och så ska vi hitta början. Det är som alltid, allt som är trådat brukar trassla ihop sig. Är det någon som ser början på den här? Där har vi början. Så. Och den är varm. Smälter. Och problemet är faktiskt att det är en ganska stor termisk massa som ska lödas ihop. Och då kan det lätt bli så att saker inte blir tillräckligt varma. För lödtennet ska smälta och sen smälta ihop de här delarna. Och jag ser att lödtennet smälter och att hylsan blir varm. Nu ser jag att det nästan går runt hela vägen. Vi värmer här borta också. Så nu sitter den hylsan ordentligt. Men så att det inte händer igen på den här multimetern så tänker jag också värma de andra två en gång till och löda fast dem. Den här har ju blivit lite ihopsmält med plastkragen där inne nu, men fixar vi sen. Och så värmer jag när de tillverkar det här så brukar de förmodligen ta loss det från höljet så att de här plastkragarna inuti inte blir för varma. Men här smälter det betydligt snabbare på grund av att det inte är lika mycket material som måste värmas upp. Och så gör vi samma sak här. Och också här smälter det omedelbart. Sen var det faktiskt en student som rapporterade att även säkringshållaren hade lossnat. Och just den här sidan ser inte heller så bra lödd ut. Så jag värmer också upp den här sidan. Och då börjar man fråga sig, mina kollegor har redan skämtat. Jo, de här multimetrarna var ju billiga, men hur mycket kostar arbetstiden som man måste investera för att fixa det här? Men det här kunde ha hänt med en mycket dyrare multimeter också. Så, då sitter den. Och nu testar vi med en kabel här. En svart kabel som jag sätter in i... Au, det är varmt fortfarande. Som jag sätter in i mitten och det, nu är det plasten som är i vägen, men det fixar på ett annat sätt sen. Men den där är i alla fall fixat.